Det här är ju en slags våldtäkt på faktiskt på ett av medicinens största mirakler. Vad händer när antibiotika inte längre funkar? Vi använder allt mer antibiotika och 2/3 går åt i jordbruket. Det handlar om pengar. Djuren ska hållas friska och växa snabbare. Den överanvändning av antibiotika vi använder inom köttproduktionen, den skapar resistensproblem som även drabbar oss. Så att de resistensproblemen kanske dyker upp någonstans i en grisstia och så flyttar den resistensen sig över till människa, sprids sen som ringar på vattnet. Och det innebär ju att den kommer att dyka upp även på sjukhus. 700 000 människor om året dör av infektioner som antibiotika inte längre biter på. År 2050 beräknas minst 10 miljoner människor dö. Det är fler än vad cancer och diabetes dödar tillsammans. Och då kommer barn att börja dö i späd ålder. Kvinnor kan dö i barnsäng. Man kan börja dö av en vanlig lunginflammation som man tycker att vi tar för givet att vi ska kunna behandla idag. Vad ska vi göra åt det här då? Vad fan ska vi göra? Jag vet inte. För det kommer ju inte att hända någonting ändå. Vi kan ju säga hur mycket som helst. Det kommer inte att hända ett skit. Det vet vi ju. Tyvärr. Alltså jag är precis så pessimistisk. Jag tror faktiskt att en sak som vi kan göra, en sak som vi måste göra, det är att komma överens om att införa ett absolut moratorium, stopp för antibiotika inom husdjursnäring, inom jordbruk, inom allting sånt. Antibiotika är exklusivt för en enda djurart på jorden, och det är människan. Annars går det här käpprätt åt helvete.